Tre av fyra barn överlever cancer. Men i var fjärde familj inträffar det ofattbara. Var med och kämpa för livet du också. Stöd Barncancerfonden. Och forskningen hjälper. Hjälp till du också. Hjälper svårt sjuka barn att förverkliga sina önskedrömmar. Hjälper svårt sjuka barn att uppfylla sin önskedröm. Vi behöver ditt stöd. Låt mig berätta om en pojke i min förra skola. Han hade cancer, han hade hamnat lite snett i Skåne. Alla undrar varför han var lite konstig. Varför han hade assistent och inte var med någon kompis. Varför han var utan hår och väldigt smal. Varför han inte kunde spela boll med andra barn. Varför denna killen alltid såg så ledsen ut. Varför han fick sova över på sjukhus. Så många frågor med så lite svar. Ingen hade aning vad som pågick för ens nästa dag. När vi var samlade i klassen skulle hålla tal. Och han berättade att han inte var som alla andra barn. Att han hade cancer och var väldigt sjuk. Hans mamma sa till klassen att han var väldigt nära. Nu jag såg hur deras tårar rör för kinden utan pauser. Nu är killen borta, han gick bort i cancer. Stöd cancerfonden, stöd cancerfonden. Så många barn som går bort på cancer. Visa ditt stöd. En ängel får till himlen och han lämnar vår värld. Jag beklagar att du någonsin fick uppleva det här. Men jag hoppas du mår bra, att vi ses igen. Till vänner och familj må han vila i fred. En ängel får till himlen och han lämnar vår värld. Jag beklagar att du någonsin fick uppleva det här. Men jag hoppas du mår bra, att vi ses igen. Till vänner och familj må han vila i fred. Okej, låt mig berätta om en kille här omkring. Han är den typen som inte säger någonting. När de andra var på rast så var han alltid inomhus. Tittade genom fönstret så de andra hade kul. De andra barnen förstod inte vad han var på. De trodde han var blyg men det var inte så. Men det då så ramlade han ner ihop. Alla undrar vad som hände för det var på en lektion. Ambulansen kom dit och de körde iväg snabbt. Dagen efter kom rektorn och samlade alla på plats. Han var väldigt ledsen och han berättade en sak. Att denna killen lever inte så länge till snart. Han hade cancer så de alla åkte bort. De gav han en varsin ros och alla släppte sen ett år. De såg han då där så pekade han iväg. Han sa Gud hämta mig nu, vi ses i nästa värld. Yeah. Jag beklagar för alla barnen som gått bort i cancer. Hjälp till du också och stöd. En ängel får till himlen och han lämnar vår värld. Jag beklagar att du någonsin fick uppleva det här. Men jag hoppas du mår bra, att vi ses igen. Till vänner och familj må han vila i fred. En ängel får till himlen och han lämnar vår värld. Jag beklagar att du någonsin fick uppleva det här. Men jag hoppas du mår bra, att vi ses igen. Till vänner och familj må han vila i fred.